Christ. Nu fick vi Fame plus 20. Så man kan i stort sett vara ond och god i det här spelet. Och sen hur känd man blir också så här level så att säga. Inte för att det spelar så jättestor roll vad man gör egentligen. Men det är kul att välja att vara ond eller god. Jag brukar för det mesta gå god i det här spelet dock. Ibland brukar jag skjuta ihjäl lite folk bara för att det är kul. Lite elakt kanske, men jag brukar göra det ibland. Men nu kan vi slippa farmen en stund. Vi har fortfarande fler uppdrag här. Det är verkligen som GTA när det kommer till så här. Man kan välja typ vilken bokstav man vill dra till. Så nu tror jag vi drar till sheriffen i Armadillo och hjälper honom. Han är väldigt trevlig. Inte. Typ i stort sett så ingen trevlig i det här spelet. Alla är så här typ, åh, vad fan vill du? Åh, jag såg, vill snacka typ. Alla är jätteotrevliga. Men nu kan vi dra till storstan. Kanske köpa lite godsaker. Köpa lite whisky. Det var egentligen, jag fick ju aldrig min whisky. En fucking jäk alltså. Han sabbar allting. Så vi kan, ja, rida till Armadillo och huvudstaden här. Det är fett nice. Man kan ju också snabbresa det här spelet. Jag brukar dock aldrig göra det. Jag brukar för det mesta rida. Jag kommer nog göra det nu när jag spelar in. När jag gör en serie. För den här serien kommer hålla på ganska länge. Jag hoppas verkligen ni kommer uppskatta det som sagt. Jag hoppas ni kommer gilla det. Det är lite annorlunda att köra ett spel som inte är supernytt. Jag brukar ju köra många nya spel och sådär. Men jag älskar det här spelet så jäkla mycket som jag sa. Så varför inte? Ah, okej, vi kan inte rida ner där. Tror du vi det? Aha, det är nästa. Okej. Så det kommer bli nice. Förhoppningsvis kommer vi kunna snacka med sheriffen utan att vi vill mörda honom. Tveksamt. Han är ju som sagt väldigt otrevlig, ni kommer få se. Okej, men det ska bli nice att åka till stan. Armadillo. Oh yeah. Vi är på väg. Så vi köper vår whisky också. Vi kan ta det lite lugnt. Dricka lite whisky, snacka lite med sheriffen. Det kommer bli asgrymt. Äntligen. Oh yes. Det är skönt att slippa farmen också. Vi har skjutit lite kaniner, vi har ridit hästracet. Vi vann ju aslätt. Hon trodde verkligen hon hade en chans. Vi rider hur bra som helst. Vi skulle kunna börda handen framme också, för ni som undrar. Vi skulle kunna skjuta honom i ryggen. Men jag ska försöka vara god. Försöka vara trevlig. Jag menar, sheriffkontoret är precis här typ. Så jag måste visa lite respekt. Det är Nemas problemas. Var lite snäll just nu. Men bara just nu. Vi får se hur det blir. Ja, oh, Jesus Christ. Vi är vid sheriffkontoret. Ja, det här kommer bli intressant. Låt oss parkera hästen igen. Försiktigt. Hallå lilla vovve. Hur är läget? Är allting bra med dig lilla vovve vovve? Åh, vovve vovve, kom hit. Kom hit vovve. Är det Fido här eller? Fido, spring inte iväg. Jag ville klappa dig Fido. Ah, okej, okay. Han är lite blyg. Så kan det vara. Okej, okay, låt oss se vad sheriffen vill. Jesus Christ, här sitter allas gängsnubbar i finkan. Massor med banditer. Kom igen, ligg inte och sov. Dags att vakna. Just, vilken sheriff ligger och sover i en cell? My name's John Marston. You wanted to speak to me. Jag sa att han inte var trevlig. Apparently so. Why? Why? I guess because we're both in the business of the law. Just det, försök att vara lite trevlig nu. Han är så otrevlig först och bara, vad fan vill du? You that fella from the train company. No, I'm from Fort Mercer. Hur kan han tro att jag kommer från tågbolaget? Kom igen. Ah, jag snabbar dig. Jag har inte chans, bitch. Shoot him, mister. Shoot him. Come what? You getting kicked with me, boy? What's going on? Ah, det kommer den riktiga sheriffen. Ta det lugnt. Han drog först. Han drog vapnet först. Jag försvarar bara mig själv. Just det. Ta det lugnt, lille pöjk. You must be the man from Blackwater. Yes, sir. Listen, that dog ain't too bright. Yep, jag kallar han just en hund. Han är en liten hund, alltså fy fasiken. Yes, sir, Mr. Johnson, sir. Ja, nu vart du lite rädd. Kan han sluta du spottar ner hela golvet. Kom igen. Oh, I didn't see enough of your hide around here, friend. I think there's some school children down the way you can go and frighten.
Oh, Hardy fucking hard. What are you doing here, Mr. Snacka om han varit butter efter det. Han har varit ännu tjurigare. I'm here to capture or... Jep, jag ska ha min hämnd. Han sköt mig i fucking rebenen. Okay. Hämnden kommer bli ju. He's outside my jurisdiction. He's in the next. Jep, men det spelar ingen roll. Jag kan åka dit och sätta en kula huvud på honom. Han satte kula i mitt reben. Jag måste sätta kula i hans huvud. Det är inte mer än rätt. So you're happy to have him out there. I ain't happy, but I also ain't suicidal. Kom igen, sluta bara feg, sheriff. Vi åker dit. Ett par kulor, vi drar hem igen, tar whisky. Allting är nice. You know, I hear you speak, and suddenly I'm reminded of how some of the people I respected most in my life had a problem with authority. What's wrong with you? Well, I'm sure you and your fine friends have enjoyed spending your time running around pursuing noble causes. Yep, jag har inte snott 150 hästar. My cause is to keep this town from turning into a living hell for the folks who live here. Whole world has problems, mister, and I'm here doing what I can. Okej, okay. Det fick i alla fall med whisky, tack och lov. Jag väntar hur länge som helst. I got the railway, the people who pay my salary, trying to get me to turn a blind eye to them burning down settlements up there. I got a bunch of cattle rustlers out near Box Canyon need shutting down. Not forgetting the gang that keeps murdering homesteaders out in the back country. Yep, yep. And I got a bunch of hoods over in the saloon, drunk, threatening to shoot up the whole town. That's all I got today. Oh shit. Det är redan banditer som vill mörda hela stan, men det är lugnt. Vi kan åka och mörda dem. Botten upp. Fuck yeah. Let's go deal with them hoods. Yes, nu ska vi döda banditer. Jag är redo. Jag är redo. Det kliar i fingrarna efter blod. Kom igen. Jag kommer skjuta oskyldiga snart. Skynda på. You're a persistent little cuss. Yep. Jag vill ha min vilja fram, mister. Jag tycker om den här sheriffen ändå. Han är ganska trevlig. Den andra snubben är ju, ja. Han är ju som han är. Man menar väl i alla fall. Okej, jag är redo med revolvern. Nu ska vi räkna ut hur man byter vapen. Jag kommer inte ihåg hur man gör det. Helt ärligt. Okej, gå på nu, gubbe. Jag skulle vilja använda revolver just nu. And you're happy to let them drink in your saloon. Hoppar man, okay. Happy? No. The way I figure it, better they're carousing in there than out robbing. Yep, så lägger de super sig packade så kan vi skjuta dem lättare. Det är fördel. I do what I can, Mr. Marston. We ain't the government. Nej, vi, ja, du är väl typ regeringen, du är ju polis, så det är lite. Okej. Okay. Var beredd. There's a dumb rat. Ah, shit. Nu jäklar. Låt han inte se oss. Kolla hans hatt. De där hattarna är så jäkla roliga. Det är en halv meter hög verkligen. Ja, ah, shit. Då kan vi vissla på vår häst också. Så där ja. Kom igen häst. Jag vet, det är lugnt, men min häst är på väg. Kom igen häst. Menar på. Yes. Okej, okay. Låt oss rida, låt oss rida. Vi måste efter honom. Nu ska vi till hans gänglya och peppra ner varenda jäkel här, va? Kom igen, rid på, sheriff. Vi har en till dam på oss. Stanna, mister! Stanna så vi kan mörda dig. Eller prata med dig, menar jag. Okej. Okay. Han rider iväg. Jesus Christ, jag längtar till som mördar dem. Okej, okay, nu har jag ridit ihjäl min häst. Kom igen. Jag menar, jag har för bråttom. Sådär. Jag vill hålla koll på den här mätaren, måste göra det. Jag måste vänja mig vid det här spelet igen. När jag kommer in i det igen så blir det nice. Det är riktigt grymt. Jesus Christ, vi är på väg mot hans lya. Men gangsterna har ingenting. Vänta bara, bam bam. Vi ska fan skjuta ihjäl varenda jäkel. Okej, okay, jag är på väg, Mr. Sheriff, ta det lugnt. Jag är på väg. Min häst är väldigt trött. Så är jag. Där uppe är de, i lilla stugan. Jag tror att de kan gömma sig där. De har ingen aning vad som kommer hända. Vi har vapen. Vi har fucking gevär. Ja, det ser ut som att ni kommer dö också snart. Ni och era roliga hattar. Nu jäklar. Jag är redo för lite blod. Kan inte bråka med mig, jag är mäster cowboyen.
Jiha, bitches! Okej, det är lugnt, det är lugnt. Nu jäklar, fuck you! Ja, oh, jäklar, jag sköt på ingenting. Det är lugnt, det är lugnt. Jag är på G. Nu jäklar. Kom, ska ni få smaka. Oh, sköt av hatten till och med. Kom igen, ni sultar där borta över någon. Fuck. Det är lugnt, täck mig, täck mig. Nu jäklar, smaka på den. Oh shit. Rakt i ansiktet. Kom igen, stick fram huvudet ifall ni vågar. Ifall ni vill dö. Jag tror vi tog dem. Vi kan loota dem här också. Vi kan få massor med ammo och grejer. Och pengar, vilket vi behöver. Måste betala för whiskyn. Okej. Öppna dörren, jag kommer in. Öppna dörren. Heja! Oh, jäklar! Okej, han skadade mig ganska hårt. Det är lugnt. Låt mig loota. Mer pengar. Jadå. Jag hörde någon säga jiha, vad är du bitch? Jiha på dig också. Oh, brutalt. Ja, man kan ju fånga dem levande också, men... Jag ville ha blod, som sagt. Det är bättre att skjuta ihjäl dem. Det var inte så svårt. Du är ganska bra på att skjuta. Det var inte direkt svårt. Konstapeln, eller sheriffen. Ha det bra så länge. Jag ska loota lite lik här. Inga problem. Jag gillar att han inte bryr sig. Jag typ snor deras pengar och ammo och allting. Han bara, ha det bra, jag är sheriff. Jag antar att det inte är lika viktigt. Ah, fick vi lite pengar för uppdraget också. Grymt. Ska vi se vad de har för goda saker. Jag menar, döda människor behöver inte pengar. Och så vart vi lite kändare. Famen gick upp. Okej, honor gick ner. Det var lite tråkigt. Vi är inte lika ärliga längre. Men, vad ska man säga? Jag behöver pengar. Oh, vi kan öppna container också. Vad vi är då? Ännu mer pengar. Shit, vi har 38 nu. 71 nu till och med. Alla pengar är vida, grymt. Revolver ammo, det är nice. Måste dock räkna ut hur man byter vapen alltså. Okej, så. Jag räknar ut det. Jag vill hellre ha revolvern. Okej, häst, jag behöver dig. Kom hit. Vi måste döpa hästen till någonting. Vad ska hästen heta? Åke. Kom hit, Åke. Behöver din hjälp. Vi måste rida till sheriffen. Kom igen. Kom igen. Ibland är du väldigt korkad. Den här hästen kan vara väldigt korkad ibland. Det är typ alltid så i alla spel. Med så här olika djur så brukar hästen till exempel. Eller hund eller vad det nu är. De brukar alltid vara lite skumma i så här öppna världar. Och det kan verkligen vara ibland typ rider in i vad som helst och sådär. Men. Okej, så vi drar tillbaka till Armadillo, till staden. Och snackar med sheriffen igen. Hjälper han att mörda fler banditer? Det är min specialitet. Jag menar, blod är det bästa som finns. Efter whisky såklart. Kom igen, det är vilda västen. Det är vilda västen, bitches. Okidoki. Det blir väldigt spännande att se vad han tycker om min skjutning nu. Jag menar, det var inte svårt att mörda dem där. De var extremt dåliga. Jag menar, hur kan det vara banditer ens? Hur har de ens kommit undan med någonting? Och vem är du? What the fuck har hänt här? What the fuck? Din bitch! Jag fick du. Nu kidnappar någon dam här också. Ta det lugnt, damen. Vilken galning. Sådär. Det är lugnt, jag ska frigöra dig. Du är fri nu. Ja, det är lugnt, jag kan inte bara lämna det här. What the fuck? Varför är det ben? Vad har hänt med dina vänner? Det ligger huvuden här. What the fuck är det? Det är kannibaler som har varit här. Okej. Okay. Bra att veta. Okej, nu skrämde vi skiten och åka också. Där han. Nu har vi fett mycket cash i alla fall. 125. Och mer revolver ammo. Vi drar vidare till sheriffen. To the sheriff. Okej, så vi har räddat en dag. Mördat lite banditer hela tiden på farmen. Alltså, det går fan bra alltså. Vi har varit riktigt trevliga. Hur kan vår ära gå ner ens? Jesus Christ, jag har varit hur snäll som helst. Så här kan vi alltså gå och köpa typ liv och ammo. Tror jag det. Och så vi kan köra poker också, vilket är fett nice.
Vi har också lite tid med det här. Vi måste hjälpa sheriffen efter vi har köpt lite grejer. Okej. Jag tror han ska vara här. Nej, jag kan inte köpa någonting nu. Jag antar vi får vänta på det. Det brukar alltid stå en gubbe bara, vad vill du ha för någonting? Inte nu tydligen. Inte nu. Aja. Vi går till sheriffen. Här är vovven igen förresten. Kom hit hund. Jag vill bara snacka med dig. Jag vill klappa dig, kom igen vovve. Ah, han är inte lika rädd nu, han börjar vänja sig. Grymt. Jag kan inte hjälpa dig nu tyvärr dam. Jag har nyss räddat en tant, okej? Okay? Hon var fastbunden, det var mycket värre. Justice in Pikes Basin. Så nu ska vi till ett kalkbrott i stort sett. Hello. It's Armadillo 731. What is it with these things? Snack om så här gammal telefon. Är du säker på att du inte pratar med dig själv bara? Hello. Sounds fun. What's happening? I have no idea. Yeah, if it's important they'll send someone down like they did with you. Suddenly the world is full of they. Yep. Jesus Christ, det är bara galningar överallt. People from Dade County to be exotic. Now guys can get here from the Midwest and they can do it in 6 days. Things have changed. They've gotten away from me. Det känns som att han bara pratar med sig själv i den telefonen. Bara, hallå? Man får bra svar i alla fall, så det är nice. Åh oh, shit. Någonting är på G. Hallå, Mr. Knubbis. I've just been up in the canyon, spying like you said. I think I seen me a couple of them rustlers. I think it was the Baller twins and a couple. Ah, shit, mexikanerna, nu jäklar. Ingen tacos för dem. Group of four men rounding up Mr. Gulch's livestock and none of them look like any of Gulch's hands, so yes sir, right now. Jag älskar det här snubben, han är fett skön också. Back in life, even worse than your lazy eye. All right, let's go. Okej folk, jag är redo. Packa upp alla ammo ni behöver. Det är dags att döda lite mexikaner. Vilket låter fett skumt, men det är väldigt mycket galna mexikaner i det här spelet. Jag är ledsen, men de har sina roliga mexikanska sombrero-hattar som är gigantiska. Och de är väldigt skjutgalna. Men, jag och Åke är redo för uppdraget. Let's go. Kom igen. Okej, det här borde gå bra. Vi är 4 stycken, vi kan lätt åka och ta de här snubbarna. Tack för tacosen däremot. Det är min. I don't work for the government. Well, I got a telegram from some federal clowns in Blackwater that says okej, okay, men jag arbetar med dem fast jag inte vill. Okej. Okay? Poliserna tvingade mig. De andra polisgubbarna i början tvingade mig att arbeta för dem. Kom igen din hund tyst. Din fjant hund. Jag borde kalla för hund han bara, den där snubben. Han är så töntig. Utan mig kommer ni alla dö, bara så ni vet. Jag är mästare på att skjuta. Ni kommer inte ens, ni kan inte ens träffa en laggårdsvägg. Kom igen. Just det. Han har ingen hjärna alls, så ingenting kommer in ut. Men det är lugnt. I'll be honest with you, Marston. I ain't for all this government interference. Believe me, Marshal. Neither am I. I try to keep the federal boys happy. I mean, we need all the help. Gör er redo folk. Vi måste snart börja skjuta igen. Jag gillar att de såhär småsnackar. De bara, regeringen är ju... Vi måste döda folk alldeles strax. Gör er beredda. Jag hoppas ni har laddat era revolver också. Tänk på det. De kommer dit och så har vi inte laddat säkert. Bara, oh shit, det går inte. Okej, det kommer bli total kaos. Jag tänker förvarna lite för total kaos. Jesus Christ. Okej, jag är redo folk. Ah, shit. Jag tror vi ska köra gevär nu faktiskt här. Det är någonting vi måste göra. För det här kommer bli galet. Okej. Ah, jag tänker skjuta ihjäl alla ifall det är okej för er. Jag tänker inte fånga någon levande, kom igen. Jag är bara här för att mörda folk. Eller ja, hjälpa folk också, men mest mörda folk. Och pax för tacosen igen. Kan jag göra redo, de gömmer sig bakom stenarna förmodligen. De är överallt, de är som råttor. Där har vi någon. Kom hit, era jäklar. De får skjuta av era hattar. Jag tror de skulle ha roligare hattar, what the fuck är det med det? Ja, oh, shit. Är det uppe med någon? Det är lugnt, skjut ihjäl allting ni ser. Spelar ingen roll ifall det är en råtta eller inte.
Kom igen. Oh yes, jag älskar det. Hattarna flyger av. Jag tror att jag tar höger sidan, det blir bättre. Vi måste loota de här nissarna också. Se vad de har. Kom igen, pengar. Yes, vi kommer få så jäkla mycket cash. Shit, de är där uppe. Kom igen. Var beredd att skjuta nu, gubbe. Var beredd. Han pratar alldeles för mycket. Vi måste slakta just nu. Det är lugnt, det är lugnt. Jag ser dem. Visa dig. Dra igen. Oh yeah, hatten flyger av igen. Kan man skjuta någon utan att hatten flyger av? Det är tveksamt. Shit, de kommer på andra sidan. Var beredd, Mr. Sheriff. Var beredd. Fuck yeah, vi köttar ju dem här. Det är nästan synd om dem. Det är synd om dem ju. Jag vet, men hur fan, de är så jäkla många. Ja, jag tror det är lite för sent för det här, sheriffen. Vi skjuter i dem istället. Bara upp med händerna, vi har redan mördat typ alla deras vänner. Bara springa igenom och skjuta dem. Japp, menar du? De är typ 50 perser framme. Ni kommer alla dö, ni så hultar. Har ni några sista ord så säg dem nu innan det är för sent. Och det är för sent nu, mister. Kom igen, möt ditt öde. Jag springer in som en riktigt... Okej, shit, det var inte bra. Ta skydd. 3, 2, 1, kör. Japp, fuck, jag missade. Kom igen, smaka på mitt gevär. Och din roliga hatt också. Hej då till den. Yeah. Verkligen. Oh shit, det är asmycket ammo. Låt oss kolla vad som finns i kisterna. Kom igen, god saker. Pengar och ammo. Alltihop. Revolver ammo, inga pengar. Ursäkta mig, men du är död. Ge mig lite pengar här. Alltså ibland när de säger såna här grejer, det är så jävla klockrent. Okej, det finns en till kista där också. Vi måste loota. Kan jag inte loota honom? Kanske vi redan gjorde. Okej, vad har vi här? Kom igen, loota kistan. Vänta, låt mig kolla kistorna först. Jesus Christ, vad bråttom de har. Jag kan inte öppna den här kistan ändå. What the fuck, ja. Vidare, vidare. Let's go. Be careful. I think I spotted yep. Oh shit, snipers. Det här är inte bra. Åh nej, var är de? Vart är... Oh, fuck, vi behöver skydd. Sheriff. Hjälp mig, sheriff. Ja. Spring till skydd. Sådär, åh, tack så mycket, sten. Okej, de är här. Fucking nissehultar. Kom igen, sniperfegis. Jag ser dig allt. Visa dig. Fuck, han är där. Nu springer du allt. Rulla ner. Fuck, han lever. Rulla ner. Yes. Åh, vad klockrent. Ja, var beredd nu, sheriff. Det är asmånga här. Det är fortfarande... Shit, de kommer ju ännu mer. Jag varnar för kaos. Här har vi det. Total kaos. Jesus Christ, de är på andra sidan också. Skjut ihjäl dem, sheriff. Åh, nej. Spring! Åh, shit! Shit, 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 shit! Det är inte bra. Ladda om, ladda om, ladda om. Ta skydd! Yes! Jäklar, så den här repeaten är bättre än vad jag kommer ihåg. Okej, där har vi huvudlägret. De har asmycket tält och grejer där. Ja, det här är inte bra. De har skitmycket tält, jag är beredda. De har explosives också, tror jag. Okej, jag är redo. Vad är planen? Okej, vi smyger upp på dem. Är du säker på att det kommer funka? Okej, vi kan försöka smyga upp. Nu jäklar. Alltså jag skulle ju bara springa rakt in och skjuta, men det är mitt förslag. Jag är galen också. Så who knows. Titt ut! Skjut ihjäl dem! Fuck, smyga! Smyga för fegisar. Ny plan, mörda allting. Shit, de är där nere, de är där nere. Åh, shit, vi skjuter på tunnorna. Men what the fuck, sheriff? Du sprang rakt in i mig. Tack för den. Okej, okay, hoppade upp lite liv. Jäkla tunnorna. Fuck. Jag tror det skulle vara sprängtunnor, där har vi något.
Fuck, jag för mig att det var sprängt under där nere. Kanske inte var. Okej, vi har fler folk. Vi har fler folk. Shit. Vad fuck är den här fegisen? Där är han. Gömmer dig bakom steden, mister. Du kommer dö. Där. Varsågod. Nice shot. Så typ helt lugn. Okej, låt mig loota också. Jag tar lite pengar, tror jag lugnt. Jesus Christ, mosa in. Yeah, ingen har en chans. Alltså det här är verkligen total köttfärs. De hade en helt vanlig dag. De bara, vi har snott allting. Vi har världens bästa läger. Så kommer fyra sheriffer och bara bam, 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 bam. Slaktar alla som ingenting. Samma deras hattar också. Okej. Shit, vi har folk här. Det är fortfarande ett par kvar. Det är någon kvar. Den sista äken var den. Eller hur, var det dina vänner nu, bitch? Det var du kvar. What the fuck, lever han än? Okej. Ja, kom igen. Jag ska träffa hans roliga hatt. Yeah, headshot, bitch. Så där, ni är fria. Ni kan tacka mig sen, bjud på whisky. Tack för det. Jag vill gärna dra till salongen och ta lite whisky. Det är dyrt. Så ifall ni kan bjuda på det här så är det lugnt. Japp, utan mig skulle ni ha dött. Jag sa att ni behövde mig. Ni hade blivit, de hade blivit så jäkla ägda om de hade gått själva. Det var typ 50 mexikanare. Säg det igen. But one other thing, Marston, Mr. Johnson is Mr. West Dickens. He's missing. Okay, West Dickens. Mr. West Dickens, the tonics merchant. Ah, det är han köpmannen. Ni ska få möta honom sen. Han är totalt galen. Han lurar folk hela tiden. Vi kommer få se. Yes, him, but I think you're being a little unfair. He's helped a great many of the county and many of the towns. Okay, jag ska försöka hitta honom. Ta det lugnt. We just butchered a gang of thieves. Is up in arms about a missing snake. Yep. Prioriteringar. Vi mördar 30 pers och nu ska vi leta efter en. Ja, ja. Tack för hjälpen folk i alla fall. Det var kul att slakta lite. Åh shit, kolla vad kor och allting de fick nu. Fast att sno alla de där. Det är jobbigt nog att typ flytta en ko. Nej, men de springer dit de vill. En tjur snarare, det är tjurare där, men det är nice, vi klarar det.